börjar jag 9 år. Nu ska jag lära er mitt bästa schackknep. Tom, det är gratis. Varje gång det är min tur försöker jag se vilka motståndets pjäser jag kan ta. Sen försöker jag se ifall det är gratis att ta någon av pjäserna. Titta, i den här ställningen är den vita damen som kan ta pjäser. Den kan ta tornet på F7, löparen på C8 och bonden på A6. Nu är frågan om det är gratis att ta någon av de här pjäserna. Om damen tar tornet på F7, då kan den svarta kungen ta damen. Så det är alltså inte gratis. Om damen tar bonden på A6, då kan löparen ta damen. Så det är alltså inte heller gratis. Men om damen tar löparen på C8, då finns det ingen av de svarta pjäserna som kan ta damen. Det är alltså gratis. Det är lättare att göra schackmatt om man har fler pjäser än vad motståndaren har. Tack för mig!